Verb i passiv form. Passiv form använder du när subjektet inte är aktivt. Det är någon annan än subjektet i satsen som agerar. Passiv form kan skapas på olika sätt. Med s, med bli plus perfekt particip, med är plus perfekt particip. Exempel på passiv form med s. Tåget körs av en lokförare. Tåget är subjekt, men det är inte tåget som kör. Tåget körs. Lokföraren är det egentliga subjektet. Det kallas för agent. Fler exempel på passiv form med s. Jag jagades av en hund. Boken skrevs av Astrid Lindgren. Tjuven togs av polisen. Här finns det egentliga subjektet med i satsen. Det var hunden som jagade mig. Det var Astrid Lindgren som skrev boken. Det var polisen som tog tjuven. Passiv form med s används ofta i formellt språk. Hyrorna höjs vid årsskiftet. Tidtabellen ändras den 15 juni. Gåvor mottages tacksamt. Här vet vi inte vem som utför handlingen. Vem som höjer hyrorna. Vem som ändrar tidtabellen. Vem som tar emot gåvor. I vissa ord kan ett e sättas in före s-et. Mottages. Passiv form med bli plus perfekt particip. Flickan blev hämtad på förskolan. Semestern blev framflyttad 2 veckor. Du kommer att bli undersökt av en sköterska. Passiv form med är plus perfekt particip. Jag är informerad om situationen. Frukten var helt mosad. Han är uppsagd. Vi ska titta på hur passiv form ser ut i olika tempus. Här är ett verb i grupp 1. Infinitiv, att dukas. Presens, bordet dukas. Preteritum, bordet dukades. Supinum, i perfekt, bordet har dukats. Här är ett verb i grupp 2a. Att byggas. Huset byggs. Huset byggdes. Huset har byggts. Här är ett verb i grupp 2b. Att stekas. Fisken steks. Fisken stektes. Fisken har stekts. Här är ett verb i grupp 3. Att sys. Jackan sys. Jackan syddes. Jackan har sytts. Här är ett verb i grupp 4. Att bjudas. Vi bjuds på mat. Vi bjöds på mat. Vi har bjudits på mat. Vid passiv form med s blir det ingen skillnad på verbet i singular och plural. Jag bjöds på mat. Vi bjöds på mat.
Vid passiv form med bli plus perfekt particip och är plus perfekt particip förändras verbet. Jag blev bjuden på mat. Vi blev bjudna på mat. Jag är bjuden på fest. Vi är bjudna på fest. Flickan blev hämtad. Barnen blev hämtade. Han blev uppsagd. De blev uppsagda. Som ni ser är det ibland e i plural och ibland a. Varför? Jo, du får titta på vilken verbgrupp det är. Flickan blev hämtad. Barnen blev hämtade. Hämtar, verbgrupp 1. Då blir det e, hämtade, i plural. Han blev uppsagd. De blev uppsagda. Säga upp är verbgrupp 4. Då blir det a i plural. I verbgrupp 1 slutar perfekt particip på e i plural. Och i grupp 2, 3 och 4 slutar perfekt particip på a i plural.